Okej. Okay. Och så ni vet, om den här videon kommer upp på YouTube, den är på svenska. Ja, idag har vi prime. Jag ska smaka. Kommer det lite här. Och såklart. Det är lemon lime. Och jag fick den av min kompis då. Som för en hel påse dime. Och så ska vi smaka. Jag har aldrig smakat prime. Jävlar, den var svingo. Får jag smaka? Riktigt god alltså. Rekommenderas. Prime Lemon Lime. Rekommenderas. Max. Här, fängt.